Välkomna. Ni får ursäkta mig att jag inte kommer skrika så mycket idag på grund av att jag tappat rösten i helgen. Jag har snackat på mycket, sa vissa. Och jag som tycker att jag är så blyg och tyst. Så det kan inte stämma. Jag har, och vi ska börja det så här. Den här helgen har jag blivit lurad så det stinker om det. Alltså. Min dotter och en vän till henne kom och hälsade på. Fast jag trodde att de skulle bara köra förbi Borås. Så det blev inte så, de var här. Och jag hade en väldigt god samtal med den här killen under helgen. Och då tog vi upp sådana ämnen liksom om religion, tvivel, tro. Vi kom till och med in på asagudarna och så helt plötsligt. Men det var kul för det fick mig att tänka på just det här med tvivel. Jag brukar, som jag brukar säga till er, jag är en man som kan tvivla väldigt mycket ibland. Men det kanske inte är så konstigt, jag är chilenare från Skåne. Ni från Borås är säkert bättre än vad jag är, jag vet inte. Men vad jag upptäckte också, att tvivel och tro håller ihop. Det fick jag till mig i helgen så stark, så det kändes så härligt på något sätt. Varför? Jo, på grund av att om inte jag tror på något, så varför ska jag tvivla på det? Så hade jag inte jag trott på Gud, så hade jag inte haft några tvivel överhuvudtaget. Så det är väldigt bra att ha tvivel, skulle jag vilja säga, till en viss gräns. Det andra är att när vi tvivlar, så tror jag många är som jag, liksom, att man börjar liksom titta ner på sig själv. Jag är inte duktig så det räcker. Jag är inte troende så det räcker, eftersom jag tvivlar. Gud är säkert arg eller sur på mig, för jag tvivlar. Men det är han inte. Det är han inte. Det är sällan man kan läsa i Bibeln om tvivel. Men däremot så finns en massa exempel som jag har fått i mitt huvud idag om just tvivel. Vi kan ta till exempel i redan i början, i tredje kapitlet, så står det i andra versen. Han sa det till kvinnan. Har Gud verkligen sagt det? Det tänker vi inte på. Men en sån fras kommer av tvivel. Har Gud verkligen sagt det? Jag kan fortsätta. Abraham och hans fru, de hade fått löfte barn, men de tvivlade. Moses, Gud snackar med Moses och Moses säger, men jag kan inte, jag stammar, jag är det och jag är det. Han tvivlade. Vi kan titta på David i hela psalmer som han skriver liksom, och många gånger frågar han inte, hör du mina böner? Han tvivlade ibland. Vi har Johannes Döparen. Han banade väg för Jesus. Och när han kommer i fängelse så tvivlar han. Den största av alla, det är Thomas. Tvivlaren kallas han. Och jag satt och läste Bibeln i morse och så. Nu kommer jag inte ihåg vad det var tyvärr. Men jag tycker hans namn är lite sådär. Kallar honom Thomas tvivlare. Det finns ett ställe i Bibeln där Jesus ska åka iväg till en stad där han har blivit gjutat till livet med andra år. Och säger till allihopa, nu ska vi dra dit. Och 11 stycken säger till honom, nej. Och Thomas säger, klart vi ska följa med honom. Vi ska ju dö med honom. Thomas tvivlade fick sitt namn på grund av att när Jesus hade blivit korfäst. Så återstod han och så kom han till den här lägenheten som de satt i. Och visade sig för dem, men Thomas var ju inte där. Och i Johannes evangeliet 20 och 24 står det så här. Thomas, en av de 12, han som kallades tvillingen, hade inte varit med dem när Jesus kom.
De andra lärjungarna sade till honom: vi har sett Herren. Men Thomas svarade: om inte jag får se hålen efter spikarna i hans händer och sticka fingrarna i hålen efter spikarna och inte får sticka min hand i hans sida, så kan jag inte tro. Tvivel. Så fortsätter det så här. 8 dagar senare samlade hans lärjunga. Vi stannar där. Det tänker man aldrig på. Jag tänker aldrig tänkt på det förrän idag. 8 dagar senare. Alltså en vecka sprang Thomas med tvivel. I en vecka sprang Thomas med tvivel. Och vad sa Jesus när han kom för andra gången? Aha, så det är du som tvivlar. Stick. Nej. Han till och med säger till honom: stoppa in dina fingrar. Vad ger han honom? Han ger honom tro på nytt. Tro på nytt. Det är den guden vi har. En gud som, hur du än beter dig, nästan skulle jag vilja säga, så är han där och säger till dig: varsågod, titta på mina händer. Sätt dina fingrar där. Det är därför jag säger, tvivel och tro måste hålla ihop. För vi kan inte tvivla om inte vi har tro på någonting. Då är vi bara gott där. Utan. Det som jag tycker är, nu letar jag efter mina glasögon igen, på min mante. Det som är häftigt med Thomas också, det är att Thomas är ärlig. Thomas är ärlig. Om inte jag ser hålen i sina händer, såren vid sidan, så tror jag inte på det. Han är ärlig. Och många av oss ser det idag. Jag skulle vilja till och med sträcka mig lite längre till att om vi inte snackar om vårt tvivel högt, så kommer vi tappa oss någonstans. För då kommer vi gå med den här tvivlen här inne, och det blir större och större och större, och sen plötsligt bara pum, kommer det att säga: bekänn dina synder, det står i Bibeln. Då vill jag säga till dig: bekänn din tvivel. För när du börjar bekänna din tvivel, kommer det att hända någonting. Som det står liksom också: lägg alla dina bekymmer vid mina fötter. Tvivel är en bekymmer till vi har. Lägg det vid hans fötter. Att tvivla, skulle jag nästan vilja säga, det är inte en synd i sig. Att tvivla, det betyder att du har 2 makter inom dig som håller på med dig liksom. Och innan vi blev frälsta så hade vi bara en. Thomas var ärlig. Och det måste vi också vara när det gäller Gud. Och ofta har vi inte fått höra, men han vet allt. Han känner till mitt hjärta. Och jag säger detta en gång till, som jag brukar säga: mamma vet att pappa älskar henne, men hon blir lika glad när han kommer fram och ger henne en puss och kramar om henne och säger vad fin du är och något sånt. Vi måste få höra det, och likadant är det med han. Han vill höra vad du tycker och tänker, fast han redan vet om det. Varför då? För med din mun ska du bekänna sig av det. Och likadant gäller med vårt tvivel. Vi måste bekänna den också. Tvivlen kommer att finnas där hela tiden. Men vi behöver inte göra en större vad den är. För det är någonting som vi är väldigt duktiga på. Det finns ett talesätt på svenska som liksom: man gör en höna av en fjäder. Det gör vi väldigt ofta. Väldigt ofta. Jag vet inte hur det är med er, men det räcker med att jag är förkyld så håller jag på att dö alltså.
en höna av fjäder. Men jag är förkyld, så brukar jag säga, berätta inte om din barnafödsel, för då har du inte varit förkyld som jag. En höna av en fjäder. Och det blir likadant om vi går runt och tvivlar och inte erkänner det med vår mun, så kan inte han göra någonting. Vi måste erkänna det också, så att vi kan bli starkare. Inte bara i vår sinne, men här inne. Och vad ni än gör, om ni tvivlar, så känner inte er värre eller mindre värdiga för det. Jag sa det precis. Vad gjorde Jesus? Sparkade ut Thomas? Nej, han la fram sina händer för att visa på honom: här är jag. Jag är ingen hokus pokus filiokus. Här är jag. Och det är det han säger till dig idag och just nu. Det kvittar om du tvivlar. Jag är här. Lägg din tvivel hos mig, så fixar jag resten. Ibland tänker vi, men när jag är för ung, när jag är för gammal, när jag är utlänning, när jag är svensk, när jag är skåning, jag är för... Kompis, ta en kniv, skära i handen. Min blod är precis som din. Min blod är precis som Jesus. Och hans blod ran på dig och mig. För dina synder, för dina tvivlar, allt du kan tänka dig, det rann han. Så idag har du all möjligheten att lägga fram din tvivel hos honom, så att han kan komma fram och lägga fram sina händer för dig och säga: här är jag. Jag är ingen spöke. Hur många gånger hör vi och vi läser om apostlarna, hur många gånger de tvivlade? Många gånger de var rädda. Och Jesus är tvungen att säga till dem: hallå grabbar, det var jag. Det är lugnt. Tvivel. De sitter med Jesus i en båt och det börjar storma. Det blir fruktansvärt. Och de börjar bli rädda. Tvivel kommer. Och vem var med dem? Jesus. Så om de kunde tvivla, fast de levde, bodde och åt med han, varför skulle inte vi kunna göra det? Och som jag sa, när du tvivlar idag, så tänk på: tack Gud i Gud att jag har tvivel, för då vet jag har en tro på dig också. För det är det jag vill poängtera idag. Hade du inte haft den tron du har, så hade det inte växt någon tvivel alls. Då hade du kunnat glida genom livet som på en räckmacka, som det heter på svenska. Pappi brukar säga liksom att vägen till honom är full av hinder. Ja. Hinder, tvivel, rädsla. Men han har också sagt: jag ska inte göra eller lägga någonting på dig som inte du klarar av. Eller låta dig gå igenom någonting som inte du klarar av. Men Mario, han tvivlar. Jag tänkte prova honom och Saga. Hur gamla var hon, pappi? Fattar ni? 100 år nästan. Och så säger en snubbe till dem: du ska få barn. Kompis, jag hade skrattat också. Jag hade skrattat också. 100 år och du ska få barn. Men det kommer mer i den historia. Det kommer änglar och det kommer en massa som säger till dem: så har Gud sagt. Sara gick så långt så han sa till Abraham: ser du hon där borta, går dit och fixar det här barnet. Tvivel, tvivel och tvivel. Och vad fick de? De fick ett barn. Och de var, som pappa sa, nästan 100 år.
Det jag vill poängtera här också idag, att det kvittar om du tvivlar. Så länge ditt hjärta är på rätt plats så kommer det att ske. Tillbaka till David. Jag tror 50% av hans salmer handlar just om tvivel. Hör du min bön? Börjar han många gånger. Hjälp mig med det. Gör detta här. Och han hade blivit vald redan när han var ung. Ha? Han blev smord till kung. Men hans hjärta var på rätt ställe. Och sen. Var är ditt hjärta idag? Tvivlar du idag? Då är du på rätt plats. Då är du på rätt plats. Det är någonting jag vill att ni ska ta med er idag, just det där med tvivlen alltså. För det har gjort mig att jag har kämpat i onödan på vissa saker. Det har gjort mig att jag har varit på väg att lämna allt jobb för det händer ju ingenting. Tala med er. För allt kommer till den som väntar, heter det. Allt kommer. Allt kommer. Och varför? För han har lovat det. Och jag vet att min far som är i himlen ljuger inte för mig. Jag vet att min far som är i himlen, om han har lovat någonting, han kommer att hålla det. Inte när det passar mig eller dig, utan när det passar honom. Är det inte det vi brukar säga? Låt din vilja ske. Eller hur? Oftast gör vi det. Och ändå så går vi runt och säger, varför fick jag inte det idag? Sluta säga, låt din vilja ske då. Men vi säger det ofta, låt din vilja ske. Och varför säger vi det? Som pappa sa när vi börjar idag. En pappa vet vad barnen behöver. Tror vi i alla fall. Men han vet vad du behöver. Fattar du? Han vet om din tvivl. Och ändå har inte han sagt till dig, hej då. Tvärtom. Han söker dig varje morgon. Med nina ord. Varje kväll när du går och lägger dig. Tänker du på han. På ett eller annat sätt. Och är det inte för att tacka så är det säkert för att beklaga sig för att du inte har fått det du skulle ha. Men vi tänker på honom på ett eller annat sätt. Och det gör mig stark i min tro. Varför? För så tänkte inte jag på 10 år sedan. Jag ska säga att jag tänkte inte ens så innan jag kom hit. Alltså. Jag tänkte på mig själv. Och jag skulle göra saker och ting. Det är inget fel att tvivla. Så länge vi erkänner det med vår mun. Pappa, idag tvivlar jag. Hjälp mig. Styrk mig. Han sänder den helige anden som vår hjälpare. Använd honom. Jag skulle nästan vilja använda ordet utnyttja honom. För det är det han vill. Han vill ge dig det som han har lovat. Vi har en Gud som är levande idag. Idag. Som vill lyfta upp dig från det djupaste. Eller som vi sjöng, för det högsta och det djupaste och allt det vi sa. Där finns han. Där finns han. Jag var en gång i det djupaste. Som ni många vet, jag var malmösk, en av gangstrarna i Malmö en gång i tiden. Idag står jag här och bekänner min tvivel. Var och varannan vecka. Och idag så läser jag liksom att ja, Mario, det ska du göra. För jag vill höra dig erkänna med din mun. Wow, tänkte jag. Tack Gud.
Jag snackar ofta om min tvivel. Wow, häftigt alltså. Med andra ord, så utan att tänka på det, så har jag erkänt med min mun. Och min tro har blivit starkare. Så kan du också göra idag. Erkänn på honom att jag kan tvivla. Och som jag sa, han kommer komma fram och lägga sina händer och säga till dig: här, sätt in dina fingrar. Tror du Thomas gjorde det? Tror du Thomas gick fram och stoppade ner fingrarna? Ja, det är du. Nej, det räckte med att Jesus sa: här är jag. Och det var han säger till dig också: här är jag. Och jag lämnar aldrig din sida. Jag omsluter dig och håller dig i min hand. Att tvivla är ingen synd. Det är en mänsklig reaktion när vi tror på någonting. Amen. Amen. Tack så jättemycket.